The following program contains spoken Swedish delivered continuously and without apology. Accordingly, the producer must insist that non-Swedish viewers do not attempt to understand the content, but instead smile, nod, and pretend, or enable subtitles at their own discretion. Den här videon är ett samarbete med Secure och idag ska vi titta vidare på deras Outrunner och även ett fartreglage som de har skickat till mig. Vi börjar med fartreglaget. En liten rackare. Allting är färdigt för att koppla in. Kontakterna är pålödda. Snyggt och prydligt här med krympslang runt. Vi har en XT60 här. Sitter en liten bäck på den här. Vill du ändra den så får du göra det med en laddpenna. Och den här är då ratad för 2-6S med en max burst på 70 ampere. Motorn 2-4 häst. 1800 kV. Trevlig Outrunner. Liten i storlek. Väger inte mycket. Även den här kommer med färdiga kontakter. Väldigt långa kablar. Jag tror jag kommer vilja klippa de här och göra dem kortare. Eventuellt ladda direkt på fartreglaget. I det här kittet får man också med en Wi-Fi-link. Den här kopplar man in i fartreglaget. Kopplar på ström. Sen så skapar den här ett Wi-Fi-nätverk som du ansluter till med telefonen eller en dator eller liknande. Och vips så kommer du in till en hemsida där du sätter in inställningarna. Det här fartreglaget bygger på Escape 32 som är en öppen plattform som flera tillverkare kan nyttja. Secure har en väldigt trevlig mjukvara på den här och bra inställningar från början. Man behöver inte göra mycket alls för att få det här att funka. Och du har en väldigt fin lågfartskontroll, den hög styrka och samtidigt så har den här explosiviteten när du behöver den. Och väldigt låg vikt i grejerna. Och vill ni se mer av den här, prenumerera gärna så kommer en fortsättning. Då kommer vi att prova den här lite på berget, vara lite mer tekniska i snacket på den. Snön ska bara smälta bort först såklart, för nu går det inte att köra där ute. Men tills dess, ha det bra!